Hej och välkommen, du tittar på Aftonbladet TV och här ska vi nu rapportera om en brand i centrala Nyköping. Det är en radhuslänga som står i lågor och räddningstjänsten fick först in det här larmet vid 8:30-tiden på kvällen. När man tog sig till den här platsen så möttes man av en fullt utvecklad brand i den här radhuslängan. Men ungefär en timme senare så hade man den här branden under kontroll. Man ska kunna ha begränsat den här branden till ett utrymme mellan inner- och yttertak. Och det räddningstjänsten på plats just nu ägnar sig åt, det är att kontrollera eventuella värmehärdar som kan finnas kvar mellan taken. Men till en början så var det här alltså en fullt utvecklad brand och vi ser här på bilderna hur lågorna slog ganska högt upp på himlen där under en stund i centrala Nyköping alltså. Ingen person ska ha kommit till skada och en mindre mängd rök ska ha tagit sig in till bostäderna i den här byggnaden. Men det ska inte röra sig om några allvarligare skador vad det verkar just nu, för vad räddningstjänsten uppger. Men det är alltså en radhuslänga som står i brand i centrala Nyköping. Och vi kommer att fortsätta att hålla dig uppdaterad om det här på aftonbladet.se. Nu så säger vi tack och på återseende.